42 årton ställa upp det system av olikheter som beskriver det vita i slutna området. Så har vi här då. Vi börjar med x. X, det är höger om 0. Så det måste vara större än eller lika med 0. Och y då, det är ovan på x. Axeln, så det måste vara större eller lika med 0. Och den här, x plus y är lika med 5. Och det är under den. Jag skulle kunna lösa den här först. Så får jag, så tar jag med x, så tar jag med x. Så har jag y är lika med 5 minus x. Det går bra att skriva så. Under som mindre eller lika med 5 minus x. Eller det går också att skriva på det här sättet. Y eller x plus y är mindre eller lika med 5. Ni får välja. Okej. Okay. Och den andra så har vi 3 som vi måste använda. Då har vi y ovanpå negativ 3 så det måste vara större eller lika med negativ 3. Den nästa i under, så det måste vara det under det linjen. Jag pratar om den här linjen. Så under är det, så det måste vara mindre eller lika med negativ 2x. Men det var fel. Och den där är linjen där. Okej? Okay? Ja. Och den här är den. Nej. Den här är den linjen. Ja, det var väldigt komplicerat nu. Jag ska göra om. Om jag pratar om den här linjen. Så har jag under den linjen. Så det måste vara mindre. Så negativ 2x plus 3. Hur vet jag att det här är den linjen som jag pratar om? Jo, därför har jag negativ k-värde. Alltså negativ där. Det är bara den som är minskande. Okej. Okay? I pratar jag om den här linjen då, så har jag också under, så det måste vara mindre eller lika med x plus